Hej. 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 Och vem är detta? Detta är Frank. Är det Frank? Frank är det. Ja. Frankenstein? Ja, monster. Monster, ja. Då lånar jag Frank en liten stund här för att se. Om du vill hänga med mig. Vill du det? Tack till dig. Håll i handtagen så kommer jag börja leka. Vi kan koppla loss då. Håll hunden i halsbandet. Och så börjar du leka. Jag ska tipsa till dem en grej. De har en jättebra allmännyhetskurs på vuxenskolan. Ja. Thank you.
gratisar är ju inte dumma. Ta något steg ut ur hållet så tar Har du han monterar loss och så kopplar du. Kan du börja leka med han? Det är bra så.
ska vi in bara skriva.